tänkte, det har inte varit här på ett tag. Tänkte vi kunde ta en liten nostalgitripp och kika på våra leksaker från förr och se om vi kan väcka till liv några minnen. Ja. Det är bara det att min bror har ju haft kossorna och beta här nu. Ja, vi går ut och kolla. Det väcker ju redan minnen. Ja. Ström i det här. Goda minnen eller vilken typ av minnen? Ja, det är bara goda än så länge som poppar upp i alla fall, så det är bra. Nu har vi ett extra spänningsmoment inlagt i det här. Det är att det går en tjur där inne också. Så nu håller vi käften när vi smyger bort. Men annars är det så här. När man tävlar på lite, när man försöker verkligen tävla på elitnivå så är det rätt mycket plågeri alltså. Och man måste må rätt dåligt mentalt en längre tid innan ett större mästerskap för att kunna få ur sig all effekt. Men det glömmer man bort efteråt. Träningspassen var alltid roliga för då, Ja. det var ju liksom kamratskapen och liksom ett driv framåt, men på tävlingar så är man ju mer eller mindre mår man ju dåligt från första övningen till man är i mål. Japp. Den här, nu har vinden tagit dig, måste rädda den här och ställa in. Det här är en gammal hedlig. Den här ska sitta på... Eller var tyst och inte tjuren. Än så länge de på andra sidan kullen. Så hade vi två olika typer av tunnor. De ena var ju typ så här 20 kilo, så kastade vi dem så högt det gick. Och de andra är fulla med sand. Då sänkte vi ner, den här ska vara högst uppe där. Annars så satte man den här höjden och sen så bara över på andra sidan tillbaks. Det här stod man så här. Så ner. All right. Ja. Det är rätt roligt. Och nästan gör lite lätt. Och när man står så här på en tävling så tänker jag tar nästa sving, jag tar en till. Och sen det handlar om att komma så långt bak som möjligt och sen bara driva på som en frivändning upp på kast. Så det här var mycket för att lära sig timingen. Vad har vi mer för goda grejer? Är det en favoritövning, Kalle, den här eller? Nej, detta är inte en favoritövning, för just när vi stod här så drog jag faktiskt av min ena biceps till en tävling. Så att, Just på den här grejen? Japp. Ställning. Så vi stod här ute på den här fina åkern och jag lyckades sabba hela min tävling, så jag fick vara domare istället på tävlingen. Jaha. Så nej, jag har faktiskt inga bra minnen alls från en sån här. Så smäller det till i armen så försöker man. Ja. Det blir väldigt konsekvent med så här. Ingen försöker komma med någon för glädjekalkyl så här. Det är av, det är trasigt. Det hände något, jag har en ostbåge i armvecket. Jag kan inte göra så. Så att, ja. Det här är en annan gammal favorit. Så fyllde man den här upp till 150-60 kilo sådär. Och sen så bara satt man eller stod med fötterna mot den här och sen och bara dra. Du kan liksom inte släppa den en liten stund för då ramlar den ner. Och då får du börja från början. Ja. Så precis, i vanlig truckpull då är det bara att dra. Men det här är ju bra jobb för greppet där. Funkar den eller fortfarande? Funkar den fort kanske. Framförallt håller. Det där kanske håller. Ja, repet har sett bättre dagar. Så bara se så den heter hux. Tung. Den är full. Den är jättetung. Det är perfekt. Perfekt, då får du prova. Tweet. Vi kör den lätta metoden och sätter oss ner först. Den där jävla har gått sönder kan jag säga. Woo! Löper repet. Ja men det är för i helvete, ursäkta språket, 200 liter vatten i. Vilket är ganska mycket betänkt att världsrekordet är lite... För det här är en kopia egentligen på det de kallar på någon dragkampsmaskin där man tävlar individuell dragkamp. Och där ligger de allra värsta för mig världsrekordet på min tid var kring 200 kilo. Ja, jag vann en tävling, eller kom tvåa, eller vi gjorde samma vikt på 170 tror jag. Ja. Så 200 är lite mycket. Ja, så då är det liksom med full maskin och adrenalin och wow, nu kör vi. Så då man ska mysdra och det. Men vem har hällt i den här full? Var inte blyg nu, Kalle. Hur mycket vatten brukar ni ha i den? Alltså när vi tränar så är det rätt lagom att ligga där kring 150 kilo. Det är inte speciellt lätt. Nej. Den här glider inte så himla smidigt heller.
Det får bli vår lilla hemlighet hur mycket vi hällde ut. Så vi ser här. Klipper vi bort. Nu klipper vi bort. Sen körde vi ju massa svensexer här. Mängder med svensexer då fram till den här roliga förkylningspandemin kom. Mandomsprovet. Det vi kort och gott testade ifall brudgummen var karl nog att gifta sig. Eller om man fick tänka om. Där ingår ju i det, så det vore ju tragiskt om jag inte klarar det. Varför har man varit gift i 30 bast? Japp. Ja, mycket lättare. Vi får sätta oss ner i alla fall. Där. Snyggt. Så just när man ska ta nytt tag där. Han går så jävla kärlt, det är inte sant. Ja, det är mycket vatten kvar i den. Ja, men just det är där som nu bytte grepp. Det är inte så att han kanar heller. Det var så här. Lagom uppvärmning eller? Jo, men det är en perfekt uppvärmning. Jag känner mig mycket varmare nu. Ja. Glöm inte prenumerera. Prenumerera. Här har vi en annan festlig uppfinning. Så det här borde alla ha i sin trädgård egentligen. Det här är en övning som heter Conan Circle. Där vi brukade lasta den här så det vägde ungefär 170-180 kilo i fysisk vikt. Längst ute på axeln här. Sen ska man lyfta upp den här. Och sen gå så långt det bara går. So, how many laps can someone do here? I think the best will do 2 laps. And how about Calais Lane? 1 lap, at least. But is that going to be good enough to get you in the top 3? No, fortunately not. I'm gonna do my best. Well, there's honesty for you. Hur stabilt som helst. Ja. Just det. Och skulle det vara så att man kände sig riktigt kaxig någon gång, då kunde man hänga på ett kassaskåp till. Men i praktiken så gjorde vi så att vi hade ett och sen så bara fyllde vi det här med vikter. Och som ni ser så ligger det inte mycket vikter utanför nu, så det är väl ett rimligt antagande att de ligger där i. För det var inte lätt nu. Nej, Det var faktiskt rätt tungt. Det som är vidrigt med just den här övningen, det är att förutom att det är självfallet tungt och besvärligt att bära, så är det besvärligt att få in luft. Det är lite det som jag tycker strongman ska handla om, att du har en mix av allting. Så den typen av fysik som passar jättebra för det här är egentligen typ lite som jag ser ut. Men så kan då nästa övning där du tjänar på att ha jättestor bröstkorg och korta armar. Liksom det ska vara en mix där alla egentligen får visa lite vad man kan, och den som kan bäst i sin sämsta gren förmodligen vinner. Den här används mindre och mindre idag, om det är för att många drar av patellascenerna. Det blir väldigt mycket att det går så här på slutet. Och då är det så lätt att patellascenen till låret här ryker av. Och det ska man undvika. Ja. Men annars var nästan bara bra minnen till denna. Den gick oftast väldigt bra. Det är ett SM när jag kom 2 meter och sen svimmar jag. Det gick inte så bra då. Var det kvalet eller I finalen? finalen. Ännu sämre. Ja. Det tog en bra stund innan man var människa igen. So, Calais Lane, young man, new to strongman in the last couple of years, comes from the powerlifting. Känn på ett lugnt och fint. Kom igen! Japp. Very, very tough guy. Pretty scary when you see him cruising around on his Harley around the streets of Stockholm. Him and his motorbike buddies. Bra, Kalle! So, halfway then to one rotation. 2 3/4, well, just shy. 992 degrees for Nick Matulin, the Russian. Can he get one? Well, he was very honest, saying that he was going to struggle in this. But to be honest, in any other crowd, just over one turn would be out. Gött! Snyggt! Och så snurrar allt lite. Så mitt i Gamla tanken. härliga minnen. Yeah, he's smiling, he's happy, and so he should be. Just to hold on to this without it collapsing down on you is impressive. Det är bra. Den här är ingen rolig att börja med så nu när man står med bara myspratare Ja, utan nej. puls. För det blir
svårt att få upp blodtrycket så man blir nästan Jag var väl lite... svimfärdig. Coolt! Ja. Så var man alltid blodröd här. Och sen när man har gjort det här i 10 år så kom jag på hur jag skulle bära emot och sen var allting mycket lättare. I alla år så bar jag det så här. Men sen kom jag på samma fast jag ska bära den som jag skulle göra en frontskott. Ja. Att jag trycker fram axlarna och lägger den lite på så här. För då kan jag andas. Ja. Då kunde man gå ett halvt varv innan jag inte orkar göra så länge. Men då hade man mycket mer batterier. Men då tänkte jag, varför kommer jag på den nu när jag nästan är färdig? Här! Det här vill jag påstå är... Jag påstår att det här är Sveriges första formelskottuber. Ja. Och det är faktiskt min första tävling, min första gren är de här. Så att ja, det stämmer det du säger tror jag. Nisse gjorde de här och när han hade svetsat ihop de här så stod vi och tittade på dem och tänkte så här. Kan någon någonsin lyfta de här? Och sen några år senare så sprang man zigzag över en ladugårdsplan. Vems tur är det? Sten, sax, påse eller? Ja, vi kan ju testa vem. Jag tycker ändå om det här var Kalles första gren. Hans första tävling för Jag fattar. sjukt många år sedan. Ja, väldigt många år sedan. Ska du tala om knepen hur man gör? Ja, jag tog alltid mitten på handtaget och så backade lite en centimeter typ för jag ville att vikten skulle hänga gärna så den drar dig framåt liksom. Så mitten på handtaget, backa lite grann och sen försöker lyfta med ryggen, eller förlåt med benen så mycket som möjligt. Så väskan hänger framåt. Och sen är det bara att trava på. Flashbacks! Kalle Lane är den som lyfter först och kommer sina 38 meter. Snyggt! När han går så försöker man dämpa stegstudsen med trapsen lite så att för det problemet kommer ju vara när det här blir tungt, det är att man tappar greppet förr eller senare. På våran tid så var det ju alltid så långt det bara gick. Ja. Så genom att absorbera stötarna, man försökte även gå nästan lite mjukt så här. Och så var det ofta lite bättre underlag än åker. Snyggt! Hur bra som helst. Och så fyller man dem Med vatten sen. vatten. Så nu väger de, då vägde de 125 kilo styck. Och sen så satte vi på rör så vi hängde på vikter. Jag tror det tyngsta de där någonsin användes på tävling var en gång i Västervik när vi körde för maxvikt. Var det i kvalet? 0,3. Var det 0,3 där? Ja. Jag får mig vi var uppe på 160 kilo någonstans. Då är det nästan det svåraste att ställa sig upp. Där borta står väl egentligen din och min. Ännu en favoritmaskin. Ja, faktiskt. Den här byggdes till ett Grand Prix som gick i Stockholm. Och det var egentligen det första Grand Prix som jag kan säga att jag fick tävla internationellt i Sverige. Och då som hemmanation får det alltid lite privilegier. Så då ville vi ha med bänkpress. Samtliga bra i bänkpress. Beautiful pressing. He's beaten Girard. Indeed he has. That's 11. Rätt mycket goda minnen för den tävlingen. Jag skulle påstå att det är nog det bästa jag var tror jag. Ja. Den tävlingen i Älvsjö och den perioden som var där omkring. Och den bänkpressmaskin som man skulle egentligen, han står på marken, du går in, lyfter upp den här och sen så gör det så många repetitioner du klarar i bänkpress. Det var en bänken där under. Han står där nu men den tror jag inte vi ska lägga oss på för då får du nog det där järnspettet i ryggen. Ja. Och då brukar vi ställa in den här så den vägde 200 kilo. Ja. So next out is Kalle Lane. Goodness me. That's how to get psyched up. I think that's also how to scare people. I think and the girls, the Nautilus girls, lovely as they are, looking a little bemused at Kalle Lane's psycho routine. Och jösses vad folk hade synpunkter. För att det är ju så här att alla står ju sig själv närmast va? Och ser man ut på ett visst vis, har man långa armar och är byggd för marklyft till exempel, då har man generellt sett ganska dålig bänk. Där man tjänar på gungorna förlorar man på karusellen och tvärtom. Det blir ju ofta så att de som inte gillar någonting, de är ganska duktiga på att tala om det. Ja. Jag tyckte själv att det är klart vi ska med bänkpress ibland och det hade de sen på Grand Prix runt om världen då och då. Det är ändå världens mest tränade övning. These giant long arms, 13 repetitions, 2 more to go, he's fading, can he get it out? Yes he Men den här can, den var mycket that's omskriven, men jag tycker fortfarande
en av de roligare övningarna jag gör. Ja, den var trevlig. Och så var den var ju alltid snygg med en motorcyklar eller en solarium eller vilka nu som Ja, sponsrade. de bra. De var tacksam att säga spons på. Ja. Jag har ett annat litet ställe med goda grejer vi kan gå och kika på. Det tycker jag. Jag ska ändå här. Jag har de där stenarna, Kalle gjorde ju en gjutform. Kalle gör det alltid på med betong. Så Kalle gjorde en gjutform och sen så göt vi stenar för glatta livet. Så vi gjorde egentligen stenar och sålde till massvis med tävlingar runt om i Europa. Men de ursprungliga, de som alla tävlar på, de har jag här borta på stället. Ja. Och jag kommer ihåg när jag gick i skolan och fick lära mig pi, vilket då är 3,14. Och jag kommer ihåg jag tänkte, när någonsin i mitt liv kommer jag ha nytta av pi? Och, ja, när jag skulle räkna ut mängden vad det skulle väga, då fick jag använda pi. Jag är jätteimpad faktiskt. Första och enda gången dock. Det var ingen kör? Ingen kör. Bra. Jag tyckte det gick jättebra. Tjuren är på andra sidan kullen. Ja. Annars är det så här att så fort de hör en människa så tänker de så här, vi ska byta bete. Det är roligt. Och så kommer de knatande. Och beroende på vilken dag det är så kan tjuren tycka antingen att det är jättekul att man är där eller också kan tycka, gå härifrån. Jag var bonde fram till jag var proffs som säger på Strong. Men sen försvann jag och den slutade med att egentligen Tobbe tog över allting. Annars var det han och jag i många herrans år. Men i hjärtat så kommer jag alltid vara lantbrukare. Det är det jag är skolad till. Det är väl därför jag tycker nästan alla andra jobb är lätta. För man har lärt sig jobba dygnet runt för att verkligen kärvt levande. Men härligt. Den här kåken var skola i byn när jag växte upp. Den är numera någons bostad, men kan ju tänka dig när man gick i skolan när det var 44 elever på hela skolan fördelat på 3 lärare. Det blir rätt fin service då. Hur mycket var det här uppe kanske? För du kommer inte här. Nej, jag bodde ju nere i Malmö på den tiden. Så. Ja. Men du kommer ut ett par dagar söder. Ja, det är bara 45 mil eller vad det är. De var ju ett samtal bort. Ja, exakt. När man är 50 så är det är ju typ ett samtal bort fortfarande. Men man måste ändå fråga någon annan först. Inte så här, man bara så här, ja fan jag känner för det, vi drar. Nu måste man ändå förankra det lite i verkligheten först. Ja, nu har de ju snyggat till ett med den här altan också, men annars är den bakre dörren där uppe. Där ute har vi haft både glädje och sorg. Jag har gjort mina största skador där uppe och jag har gjort mina största framgångar där uppe. Alltså det här, ja det är gymmet du pratar om. Ja, gym. Det var första sweatgym. Allt är iskallt. Oavsett om det var mitt i sommaren eller mitt i vinter så var allt iskallt. Så gick man in och värmde upp och lagorna var varm, då kom Nisse. Han kom alltid för sent. Så han hade kommit i tid till något någonsin. Jo, en gång när du sa att det var en kamerateam skulle komma. Då var han i tid. Men det var alltid så här, så vi sa alltid en halvtimme fel till honom. Det står en del strongman här nere. Ska vi se, jag för mig, men jag har gömt lite grejer här inne. Gör det en gång först. Går jag efter det. Ja, det är lilla. Som ni ser så här är ju nästan dagligen. Nu ska vi se. Vilken lyx. Sveriges sista glödlampa. Ja. Här står det grejer. Jaha. Oj. Och det där jäkla järnkorset. Jag var på en tävling på Irland. Och då hade de The Celtic Cross. Vid det här laget så börjar man liksom törsta efter ny utrustning. Det gäller att förnya allting så det såg lite roligt ut. Så där måste vi hem. Så jag och Nisse skar ihop den där. Jag tror alla som har lyft den här hatar den egentligen. Alltså den gick bra att bära på sig, men den är jättetung. Den väger nästan 200 kilo. Skär in i allting, är allmänt besvärlig. Ja, det var hemskt faktiskt. Du kom ju fram den därifrån. Och det är här dina stenar, Kalle. Ja. Ja, några av dem i alla fall. Sen har Magnus gjort några också, tror jag. De tunga stenarna, det är solid betong. Och sen så
De lätta fick man i lite frigolit i för att lätta vikten då. Så de var ju lite skörare. Och sen åkte man på massa uppvisningar och grejer och slutade alltid med att man har slagit sönder alla lätta. Så till slut av med så är det bara de tyngsta kvar. Så jag vet inte hur många uppvisningar man åkte på där man egentligen bara skulle lyfta en sten och folk applåderade i vilket fall. Där man ändå hade någon sten som vägde så 170 kilo bara för att man inte hade kvar någon lätt. Och din jävel. Ja, ja mums i den där. Och damm i den också. Ja, den får nog stå kvar tror jag. Här har du, det här är en Go-sten. Det här är ursprungsfemman. Det är väldigt många människor som har kroknat på den. Den väger 165 kilo och har identiska mått med den original McGlashan nummer 5. How can he possibly conquer that fifth McGlashan? No one succeeded yet. He's nearly there. No. Den här är den första sten jag någonsin ägde. Det var den pappa gjorde. Jag hjälpte mig med att på med. Den är så halv, inte riktigt rund. Så. Och sen så gjorde du den här formen och sen du ser skillnaden. De andra är ju helt runda och fina. Ja. Jag tror den tyngsta, det ligger den är 160, den är nere. Så finns det ett par rena, jag tror den där väger. För de vägde 200 om man tog ren betong. Ja. Så hade jag någon med lite järn i. Samuelsson is going like a train. This is phenomenal. Everybody watching the clock. This is fantastic. The last one, 165 kilos, 25 stones. He's done it. The first man ever to go under 30 seconds. Det går inte att släpa ut. Nej, det är så pass. Ja, faktiskt. Tror jag nu. Skitbra idéer vi kommer med hela tiden. Ja. Men om vi tar... Det är jättebra. Och för er som undrar hur den kan vara så himla tung så är det att det ligger fullt med stålaxlar i. Ja. Så det här om man känner sig hugad, det är bara att... Först så tar man ett lagom stort andetag, för tar man ett för stort andetag så slocknar man. På grund av det. Nisse Hult får en rullgardin redan efter knappa 4 meter. 3,79 blir hans slutdistans. Det är det här som gör att man hatar den, för normalt sett så vill du komma ner så du håller så. Det blir för djupt. Du når inte ihop annars. Han är ju så stark så han kan hålla korset så högt upp ser det ut. Och väldigt bra armstyrka. 40 meter. Lite Då har vi inte så mycket programtid kvar. Kan du sätta ner korset snart är du snäll. Där, tack så mycket. Tvinga sig själv att gå rak. För så fort du är rak så får du stora steg. Men hamnar man så här så blir det här av det. Ja. Och varje steg är så jobbigt som det går bara ut i kanten på rummet och sen så slocknar de. Men det var mycket övningar för det liksom bär till det stupar. Ganska publikt. Ja, det var det. Men man måste jäkla med vara på. Ja, det går För inte bara. den är alldeles... Det går inte bara, jag ska känna lite. Nej. Det är ingen som har känt på det där och så bara upptäckt, nu står jag visst med den. Ja. Det har aldrig hänt någon. Nej. Kan lyfta från marken. Nej. Man sitter fast då. Ja. Så sådana här roliga saker höll vi på att uppfann. Där hela så här, det här måste ju vara jobbigt. Sån bygger vi. Ja. Egentligen som att göra en tävling. Ja. Något liknande med de gamla grejerna. Ja. En annan favorit jag har oss emellan där. Kommer du ihåg Rubbes 30-årsfest? Jajamensan. Ute i snön. Ja. 7 dödslyften som vi döpte till. Så var det. De 7 dödslyften. Ja. Där en av dödslyften var max reps på 2,50 i bänk. Ja. Det är ändå en jävla bra femkampsövning. Ja, det är det. Det är då man inser när man ser sådana bilder att umgänget var hyfsat skevt Ja. på den tiden. Så alla kom så skitstora. Och så hade vi stockpress fast vi körde bicepscurl med den samtidigt. Det kanske vi hade, Ja. det har jag glömt bort. Vad var det mer? Så vi hade de 3. Vi lyfte ju upp en konans. Nej, ett ok, förlåt. Och stod under den och skulle dricka en öl så snabbt som möjligt.
Just det, det är alltid bra att ha 400 kilo på ryggen. Och i och med att jag dricker så hade jag en alkoholfri öl för jag ville ha poäng i grenen. Kom ihåg det så väl. Ja, jag och Rubbe var i lag. Gubbe lyfte upp den. Han sveper sin öl på 4 sekunder ungefär och jag tar väl en halv minut. Så. Sen sätter vi ner oket och sen ska man visa för domarna att det är tomt. Så jag häller min flaska upp och ner, kommer inte ut någonting. Och Rubbe gör samma sak och typ halva ölen kommer ut. Och han säger, jag lovar den var tom. Ja, det var kul. Ja. Det dumma med att vi släpar ut den här är att vi kan förmodligen inte lämna den här. Klart vi kan. Lätt som helst. Det är klart vi kan. Det är ingen som har sett att vi är här nu. Tobbe har ju en anställd som heter Conny. Han kan ju bära ut det här. Det är inte mer rätt. Jag kan ringa honom sen. Conny! Kommer du ihåg det förbannade åket vi hade? En fyrkantig axel som vi hade över axeln. Det vet jag inte vart det tog vägen. Det måste jag leta efter. Men någonstans kan förstå på det andra stället. Någonstans står det. För det vägde också så här typ 340-30 kilo tomt. Så sprang man några gånger med det. Tyckte det är en bra uppvärmning. Och sen lastade man i. Men bara för att de var fyrkantig så... Jag har fortfarande en liten knöl i nacken när den där drar in. Skar in bra. Ja, stenpodiet. Ja, det är stenpodiet. Ja, där är Gammal en halv Scania och ett badkar finns här men tydligen inget ok. Däremot så har jag en gammal hederlig övning från back in the day till. Den här har tjänstgjort som press över huvudet. Ja. En Volvo B230. Den tog man över huvudet. Kommer du ihåg att vi hade den där motorcykeln? Ja. Den var en klassiker. Den var rolig också. Skjuts på raka armar. Ja, nej, den var kul. En gång så fick jag med mig Yamaha som sponsor så släppte jag in en motocrosscykel och sa den här ska ni lyfta över huvudet på en tävling. Och det skulle jag inte ha gjort för vi hade gjort det själva på en tävling och det funkade rimligt bra. Men här var varannan slog ju den där i ansiktet. Ja. Det var dålig stämning och mycket blodvita faktiskt. Ja. Innan det var färdigt. Vad var det för tävling? Ja, det var finalen. Det var Sveriges starkaste man finalen i tv-sänt också. Så det var, kunde ha gått ännu bättre. Har vi det på video så? Ja, det finns. Snyggt. Det har alltså det bästa historien på den här för just då när vi höll på med det där så passade jag på att dra av en bicepssena. Så jag tävlade utomlands, ser den där övningen. Kommer hem och sen försöker jag hitta pengar till tävlingen så jag får med mig Yamaha. Och sen så ber jag Nisse göra det för jag går i gips och syr fast en bicepssena. Så jag och Nisse håller på med det där, jag pekar hans vätsar och sen är jag färdig med det där så för Nisse var ingen dålig pojk. Han var väl bland de 10 värsta i Sverige i alla fall. Ja. Så sa jag åt Nisse, lyft den här nu för att se så det funkar. Så Nisse tog den här motorcykeln och sen så lyfte han upp den till bröstkorgen och sen så syntes ganska tydligt att det här kommer aldrig gå. Så han höll på länge och väl med det där. Och sen när vi höll på en bra stund med det där och jag började bli lite uppgiven då kommer Tobbe upp, han har varit och mjölkat kossorna så han kommer upp i liksom laggårdsstövlarna och blåstället. Tobbe var ju tvärgrov då. Och han hade egentligen slutat tävla så sa han, vad gör ni grabbar? Så vi har byggt den här. Det verkar funka dåligt. Tobbe bara gick fram, helt iskall så tog han den i ett moment så här bara rätt upp över huvudet och så slängde han ner den och så sa han är framtung. Sen så gick han och jag bara tänkte okej, då funkar det i alla fall. Sen visade det sig att det var ju bara typ han som kunde lyfta den egentligen för att det fick så mycket skit för det där. För mig var 2001 var bicep-båret, jag tog dra bägge bicep. En i början på säsongen, en i slutet. Ja, just det. Jag vet jag kom in till samma kirurg på hösten där och med bicep nummer 2. Så tittade jag på honom och sa, tycker du jag är dum som håller på med det här? Då svarade han bara, fan Magnus, börjar bli feg. Behöver jag inte sy ihop det. Så, det var precis det jag behövde höra. Ja. Så, nej, då jag vill inte sy ihop det. Ska jag inte vara. Ja, exakt. Ja, inget ihop då. Nej, vi får leta vidare nästa gång du kommer ner. Ja. Någonstans finns det ett radda grejer.